avgöras. Det här är Jesper och Alexandra. Det var lite för länge, eller lite för lite fart. Känslan nu att veta att det är bara att jag och Alexandra och ett par till kvar, den är ganska läcker, den känslan. Det har varit en lång resa och jobbig emellanåt, men nu står vi där. Och sen kommer armen. Då blir det liksom större. Ja, att jag valt just den här låten, att jag gillar den här genren väldigt mycket. Väldigt pampig låt, mycket känslor. Om vi har den här halvmetern emellan så ser man mer att du verkligen, att jag följer rörelserna. Det svåraste med låten och så, det är att berätta den här historien och verkligen leva sin och göra det så pampigt som musiken verkligen är till den här låten. Förutom alla tricks. Vi har verkligen bombarderat hela det här programmet. Det är så mycket grejer som bara går. Det är så späckat. Och just att det är så många, man blir nästan förvirrad. Vilket... Och så kommer man i kurvan och vi bara tittar på varandra och bara, vad ska vi göra nu? Jag hoppas bara att Alexandra har koll. Jag hoppas du har koll. Jag tror vi lägger krut i hela programmet faktiskt från början till slut. Och det är ju vårt längsta program någonsin. Nu gör det bara. Jag känner utan tricks. Jag vet. Framförallt vill man ju ha krut och dunder kvar till slutet, för då ska det smälla. Nu är det bara ut och ösa och ge igen. På isen ser vi Jesper Blomqvist och Alexandra Schulman. Och det här lyftet också, jättesnyggt. Duktig på skridskorna har han ju varit hela tiden, men utvecklats det här med lyften och stegen. Och vilken inlevelse, ni var så allvarliga. Hur kändes det här? Det var helt suveränt att göra det här numret. Den här musiken, det är så pampigt och läckert. Och så ser man på Alexandras inlevelse så hänger man bara på. Ja, men din också. Men kändes det här som ett riktigt guldåk? Ja, det gjorde det. Det var så kul att få avsluta med det här åket. Nu... Åh, vad härligt! Vad härligt! En stor applåd till Jesper och Alexandra! Och här uppe hos ispanelen så ser massa tårar, Christer. Ja, men det är så fantastiskt att jag är överdrivet intresserad av musikaler. Och så får den här säsongen avsluta med Fantomen på Operan. Och vi får se Jesper som denna seriösa och olyckliga fantom. Och så måste jag bara få säga Alexandra. Fy 17 för en partner. För en oerhört karismatisk partner. Ni är fantastiska. Detta var Isdans. Och Lotta. Ja, det var drama. Det var känslor. Det var oerhört starkt. Jag är så tacksam att jag får titta på er ikväll. Tack. Tack så mycket för det, ispanelen.
är Jesper och Alexandra dina vinnare av Stjärnor på is. Då ringer du 099 402 03 eller så smsar du Jesper till 72 400. Jesper och Alexandra!